I kväll drar årets upplaga av Melodifestivalen igång. Och en av de tävlande är Robin Bengtsson. Han har ju vunnit hela Mello tidigare. Han tävlar nu med låten Innocent Love. Här ser vi också lite bilder ifrån repetitionerna. Och här bredvid mig nu sitter Robin också. Välkommen. Tack. Hur känns det här när du ser lite bilder från repetitionerna? Är det så att hjärtat bultar lite extra? Ja, det är det ju. Jag satt och tittade på om det var de nyaste bilderna. För jag har bytt massa färger och hållit på att mixtra lite med kameravinklar och sånt under veckan här. Men, jag hade puls redan i morse när jag vaknade faktiskt. Hur mycket kan ni ändra under repetitionerna? Ganska mycket ändå. Mm. Det är liksom svårt att veta hur allting som man har tänkt innan, när man stod och repat i en gympasal, hur det kommer att se ut på en stor scen i liksom Avicii Arena. Mm. Så det blir ganska mycket som man får tweaka till. Men man har ganska många rep på sig, så det känns bra. Vad ska du säga om den här låten? Det är väldigt mycket upptempo jämfört med det jag har gjort förut. En perfekt arenalåt. Det är liksom pop, rock, men ändå lite 80-tals inspirerat. Mm. Singalong-refräng och tonartshöjning. Så att den har väl allt som en mellolåt ska ha, tycker jag. Lite annat scenframträdande än det år du vann. Ja, verkligen. Det är lite mindre musikvideo i år. Och jag tänkte så ta vara på den här live-känslan nu när vi äntligen får ha en live-publik igen. Du, det finns ju många som tror att du kommer att gå långt i den här tävlingen. Vi hade ju en slagarpanel här tidigare. Mm-hmm. Och en, vad ska man säga, en legendar i sammanhanget, Ingela Pling Forsman. Mm. Hon sa något speciellt om din låt. Jag har valt Robin Bengtsson. Det är ju en otroligt proffsigt skriven låt. Vi har en otroligt proffsig artist. Det kan bara bli jättebra. Det är lite Justin Timberlake, Sunshine in my pocket. En sån här rad som fastnar är ju A sip of the ocean. Det kommer alla gå och sjunga på, tror jag. Ja, det låter ju lovande. Ja, Pling, hon har haft med 40 låtar i Melodifestivalen. Mm. Riktiga moräv. Ja, men det är verkligen en komplimang då. Det känns bra. Ja. Vad tänkte du när ni gjorde den här låten? Tankarna? Ja, alltså jag har inte fått skrivit den, utan jag fick en demo när en av låtskrivarna, Victor Krone, som jag mötte senast i Melodifestivalen, sjöng på demon. Och han kände att den inte riktigt passade honom. Och det tackar jag ju för då fick jag ta den istället. Så jag vet inte om det var riktigt tänkt för just Melodifestivalen, för vi fick liksom tweaka till den lite så den kom in i 3 minuters formen då, som man måste ha. Men jag kände direkt att den hade någonting som liksom greppade tag, att den liksom... Någonting med melodin som fastnar på huvudet och den kändes rätt för mig. Om vi tittar på startfältet, hur det ser ut idag, så är det... Här har vi dem förresten. Ja, du har ju lyssnat på alla låtar. Har du tjuvtittat också på de andra? Jajamän. Vad tycker du då? Det är svårtippat, för det är så jäkla brett liksom. I både åldrar och genremässigt. Min personliga favoritlåt är Cornelia Jacobs. Grymt bra låt. Hon sjunger helt fantastiskt. Men jag tror... Ja, det är svårt att veta hur det kommer gå. Mm. Är det många som tippar dig, som sagt? Ja, jag har läst inte det. Inte bara jag känner ingen press alls. Precis. Du, det här är ju fjärde gången. Mm. Vad är det som motiverar dig att köra igen? Jag tror det är... Alltså jag älskar ju det här tävlingsmomentet och jag älskar musik. Så det här är liksom paradiset för mig att få komma tillbaka och ställa upp här. Det bästa av två världar. Är det så, känner du att när du är ute och spelar så till exempel, är det så att publiken förväntar sig att det blir de här låtarna? Att de gärna vill höra mer? Ja, det är det ju. Det är ju liksom alltid lika kul att köra dem, för det är de låtarna som folk, som flest människor har en liksom relation till och anknytning till. Det är till och med så att ibland undrar vissa varför har du inte kostymen på dig? De förknippar liksom I Can't Go On med liksom rullbanden och de här kostymerna och alltihopa. Det var ju 2017. Mm, precis. Du, ska vi titta på hur det så går ut då? För du gick ju så bra, för att du gick ju hela vägen då till Eurovision. Yes. Så vi tittar på det klippet när det året du vann. You got me good, you got me good, and I'm not going nowhere. Right.
Det här som gammal vinnare, känner du extra press? Ja, jo, men det gör jag ju lite grann. Jag sätter ju lite press på sig, men samtidigt så tänker jag att jag har råd att riskera lite, för jag har varit med 3 gånger och då har jag gått direkt till final alla gånger. Så om det skulle skita sig idag så är ändå ganska bra statistik med 3 av 4. Ja. Men då kan man riska lite. Men är det en person som kan känna liksom press att det liksom inte bara är jätteroligt att vara med ikväll, utan att det finns liksom ett mått av att det är lite jobbigt också för att det kan finnas förväntningar? Alltså press, absolut. För jag gillar ju tävla och jag gillar att liksom se hur långt jag kan komma. Men inte så att det blir liksom jobbigt, utan jag tycker ju att det är kul, så att det blir ändå inte jobbiga känslor. Jag gillar när liksom det här adrenalinet pumpar. Det är ju en ganska utsatt bransch. Jag menar, din flickvän var ju med i Efterfemman nu för ett tag sedan till exempel och berättade om sin utbrändhet, och ni är ju rätt mycket i samma bransch. Vad har ni tänkt kring det när ni har pratat om det här, vad man utsätter sig för? Ja, alltså jag tror nog att jag har blivit kanske mer... jag hade ju liksom ingen koll på det här med utmattning överhuvudtaget innan detta hände, Sigrid. Så att kanske lite bättre på att lyssna på min egen kropp. Men jag har liksom aldrig hittills känt av några sådana känslor. Så än så länge känns det lugnt. Men jag tror både jag och hon har blivit bättre på att försöka ha lite mer rutin i vardagen. När man har ett jobb som är väldigt löst och ingen dag ser den ut som den andra, så är det nog viktigt att skapa sig rutiner och bestämma när man jobbar och inte. Och så. Känns som ni verkar försöka lösa det här tillsammans. Ja, absolut. Du, vad härligt och vad roligt ska bli att se dig ikväll. Du ska spela med det band som du brukar vara ute med också, har du med dig på scenen. Exakt. Det är också en ny grej. Ja, och det är väldigt kul att få dela det här med dem. Så det är bara du som dansar den här gången? Ja, dans och dans vet jag inte. Ja. Huldans säger jag i klippet innan, så det är ungefär så det ser ut. Du, tack så mycket för att du kom hit. Tusen tack. Och